Sverige. Ett neutralt land utan internationell hotbild. Den beskrivningen stämmer inte längre. 2014. Det internationella säkerhetspolitiska läget utvecklas negativt. NATO ökar sin övningsverksamhet och inrättar en särskild snabbinsatsstyrka. Sveriges samarbete med NATO och utrikesministerns negativa uttalande om en potentiellt illvillig stats agerande i konflikter i östra Europa leder till att denne tar till en allt mer fientlig ton i kommunikationen med Sverige. Svenska folket utsätts via olika medier för desinformation och vilseledande fakta som indirekt kan spåras till den potentiella motståndaren. Som en konsekvens av desinformationskampanjen polariseras den svenska politiska arenan och populistiska krafter stärks. 2015. Säpo konstaterar att främmande makt kartlägger både civil och militär infrastruktur i Sverige. Syftet är okänt men misstänks vara att planera sabotage mot det svenska samhällets funktionalitet och förmågor. Sanktioner mot motståndaren införs av ett flertal länder, inklusive Sverige, och handelsförbindelserna tar allvarlig skada. Sverige söker backning från EU i form av ytterligare åtgärder, men eftersom vissa av medlemsländerna har starka kopplingar till den potentiella motståndaren, uteblir åtgärderna. 2016. En serie mystiska angrepp och sabotage mot Sverige maskeras som olyckor, men är spridda över hela landet och resulterar i både lokala och regionala avbrott i el, tele och IT-system. Misstänksamhet mot politik och media ökar och underbyggs av ytterligare utländsk propaganda på sociala medier. På den internationella arenan använder den potentiella motståndaren liknande desinformationskampanjer för att influera politiken. Bland annat presidentvalet i USA påverkas till fördel för motståndaren. 2017. Situationen förvärras. Frekvensen av sabotage på infrastruktur och annan samhällsviktig verksamhet i Sverige ökar. Större och mer öppna attacker inleds mot ekonomiskt, politiskt och symboliskt viktiga mål, såsom Göteborgs hamn och Öresundsbron. Motståndaren utför militära övningar i svenskt luftrum och fortsatta attacker mot viktiga knutpunkter i samhället lamslår delar av transporter och kommunikationer. Ytterligare cyberangrepp genomförs och den svenska krisberedskapen prövas hårt. Krisen inleds. Ledningsfunktioner och system slås ut. Sjukvården blir överbelastad och delar av landet saknar fungerande telekommunikationer, elektricitet och vattenförsörjning. Betalningssystemet fungerar endast i begränsad omfattning. Blåljusmyndigheternas uthållighet närmar sig bristningsgränsen. Det är svårt att få ut information till allmänheten och mellan myndigheter och vissa orter drabbas av spontan evakueringar. I media debatteras olika åtgärder och många hävdar att Sverige är under angrepp från en koordinerad och kvalificerad motståndare. De utpekade angriparna förnekar att de ligger bakom tidigare och pågående sabotageverksamhet, men hotar samtidigt med negativa konsekvenser för Sverige om man skulle vidta specifika åtgärder. 2018. Plötsligt saboteras civil infrastruktur av kritisk militär betydelse. Ett kärnkraftverk tas över och ockuperas av enheter med uppenbar militär kompetens men utan nationsbeteckning. Nu står det klart att de tidigare sabotagen utförts av specialförband som nu riskerar att hamna i direkt strid med polis och hemvärn. Möjligheten att nå ut till allmänheten med information via ordinarie kanaler är kraftigt begränsade och det är svårt att upprätthålla funktionen i samhällsviktig verksamhet. För att hantera det här eskalerande säkerhetspolitiska hotet mot Sverige måste ni agera snabbt och beslutsamt med kunskap om regelverket, både inom samverkan och ledning, för att åstadkomma aktörsgemensam inriktning och samordning. Detta gäller såväl med som utan beslut om höjd beredskap i Sverige. Ni behöver ha förståelse för förhållningssätt och arbetssätt vid informationsdelning med höga krav på robusthet och sekretess. Från ordinarie ledningsplats och vid behov från alternativ och eller skyddad ledningsplats. Detta kräver att ni förstår hur ni bidrar till, skapar och använder samlade lägesbilder och lägesanalyser. Dessutom behövs kunskap om hur larmning och uppstart av krisorganisationer går till
i ett nationellt perspektiv. Tiden för handling är nu.